Hej och välkomna till denna videon. Idag så kommer jag visa er allting som jag har köpt denna månaden. Och med allting så menar jag liksom roliga produkter, typ som skönhetsprodukter och kläder. Vi börjar med kläderna bara för att vi ska få undan det så att jag inte skitar ner dig med någonting. Jag la en beställning på H&M, köpte 3 grejer. Så vi har en sån här tröja. Jag kommer lägga upp en bild bredvid så att ni får se liksom hur den ser ut. Jag tror att de kostade 99 kronor styck. Och jag tog min storlek XL. Sen så har jag även en till samma modell. Men ett annat mönster. Lite större mönster. Jag älskar de här tröjorna. Väldigt enkla att styla, väldigt simpla. Snygga, jag gillar mönstret, jag tycker om lite så här typ 60-70-tal, lite brunt, lite så. Lite mönster. Jag köpte även denna blusen som jag har på mig, den är grön och så är det typ någon jävla orm som går runt, jag vet inte riktigt. Men det är från samma kollektion, det är från den här kollektionen. Och sen så kommer vi till det väldigt roliga och det är smink och hudvård då. Hårvård. Så jag köpte lite produkter från det här märket Budgie, tror jag det heter. Så jag har 3 produkter som jag inte har just här. Det ena är att jag köpte ett shampoo och ett balsam och det står i duschen. Jag vill inte ta ut det för att det är blött och jag har använt det. Så det köpte jag. Och sen så köpte jag även en sån här typ sparkling mist och jag vet inte hur jag ställt den. Den är borta. Men det var jag väldigt besviken på för att jag trodde typ att det skulle vara typ som ett glansspray. Men det är liksom glitter. Sprutar man det så får man glitter i håret. Jag vet inte, jag tycker inte det är jättesnyggt. Det kan säkert vara snyggt till någon frisyr. Men till det som jag hade tänkt använda den till så... Nej. Sen så köpte jag den här, det är... The Supreme Moisture Boost. Det är typ en inpackning, man kan använda den innan man tvättar håret. Man kan använda den som man brukar använda en inpackning. Jag har använt den här innan jag har tvättat håret. Alltså jag vet inte, jag tycker det är svårt att säga om det liksom är bra eller så. Man säger det lite mer över tid. Jag tror det känns ganska bra med shampoo och balsamet för att mitt hår är ganska torrt när jag har tvättat det. Men jag tror att det är för att det inte är så mycket typ silikon och skit i det som det har varit i det andra shampoot jag har använt. Så att det typ reparerar och är bra för håret utan att det liksom fejkar det. Sen så köpte jag även det här dry shampoo foam och det är då ett, alltså jag kan visa. Alltså nu har jag inte tagit ut jättemycket men det blir ett skum och sen så lägger man det i håret. Och den här, alltså... Jag tycker inte riktigt den fungerar som en torrschampo. Jag tycker fortfarande mitt hår ser lite fettigt ut. Bara att det ser typ matt ut. Men det har fortfarande typ texturen av ett fettigt hår. Så att det blir inte så liksom luftigt som mitt hår typ blir av torrschampo. Utan det ligger fortfarande typ så här slickat. Men det ser typ ut som jag har lagt ett puder över bara. Så jag ska fortsätta använda det flera gånger. Men än så länge, de gångerna jag använt det så har jag inte tyckt om det jättemycket. Kicks har ju haft 20% på hudvård nu ett tag och jag har varit lite galen. Och köpt alldeles för mycket grejer. Så detta är Starskin Red Carpet Ready Hydrating Bio Cellulose Face Mask. Den här har jag hört väldigt mycket bra om. Så jag är tvungen att testa den. Den ska vara väldigt återfuktande och ge väldigt mycket lyster. Och det ska även hålla i sig. Typ en vecka framåt efter man har använt den. Jag är extremt taggad på att testa den här. Jag köpte den här produkten från Philosophy. Den heter Purity Pore Extractor. Så att det är som en vit lermask typ som man masserar in där man har lite stora porer och sånt. Och så låter man den sitta i 5-10 minuter. Och sen så kan man tvätta av det under tiden som man tvättar av den så kan man skrubba lite för att exfoliera. Och den här har jag använt några gånger och jag har tyckt om den än så länge. Den har typ inte, det är ingen så här wow, jättestor förändring liksom så här. Första gången jag använde den som det är med vissa andra produkter. Men jag tror fortfarande att jag kommer tycka om den.
Jag köpte den här produkten från MAC, deras Cleanse of Oil. Jag har hört så himla mycket bra om denna. Så jag var tvungen att köpa den bara för att jag vill kunna jämföra den här med andra Cleanse of Oils. För det är ju lite svårt ibland att rekommendera produkter och liksom vad som är bra om man inte har provat typ så här saker som folk verkligen tycker är skitbra. Och jag har använt denna och än så länge så är jag inte jätteimponerad. Jag köpte en produkt från Skin Treat. Det är deras 10 minuters AHA plus BHA plus PHA face mask. Så det här är ju verkligen en exfoliering för allt. Jag läste i en Facebookgrupp som jag är med i att folk tyckte om den här väldigt mycket. Så jag var tvungen att köpa den. Jag har inte provat den än. Jag köpte även Linda Hallbergs Glow Mist. För den här har jag också hört väldigt mycket bra av. Jag har använt den idag. Jag tycker att jag behöver använda jättemycket av den. När andra har pratat om denna så har de typ sagt att man bara behöver 2 sprut. Men jag tycker inte. Men jag tror att det är för själva misten. För att jag tycker om när det är en väldigt aggressiv mist och jag typ blir helt blöt i ansiktet. Och det blir inte av denna, så jag tror det är därför. Och det är väldigt lite i, så att det känns som att jag kommer att göra slut på den här på typ en vecka. Ja, alltså, det ser bra ut. Men kanske lite för dyr för innehållet. Jag har köpt en ansiktskräm från Origins. Deras Ginseng Ultra Hydrating Energy Boosting Cream. Och jag fick en prov på den här när jag beställde en omgång på Kix, för jag har beställt typ 3 gånger omgångar på Kix, för jag är guldmedlem så jag har gratis frakt. Jag fick ett test på denna och så testade jag den och alltså, fan vad nice ansiktskräm det var. Så jag var tvungen att köpa en bok av denna. Alltså för det första, den luktar så jävla gott. Och jag vet inte, vad är det, typ hjortron eller något? Men det luktar jävligt gott i alla fall. Eller visst, sweetie. Nej. I alla fall effekten av den också när det smakade in mig var väldigt lystrig hud. Och jag kände mig väldigt återfuktad och piggare hy. Och det är ju vad den ska göra, så jag var väldigt imponerad. Jag klickade hem en full size. Så nu har jag den och är väldigt taggad på att använda den. Sen så har vi ett serum för Lumene, deras Nordic Hydra Active Duo någonting Aqua Serum. Jag har haft den här innan, jag tycker om den. Så jag passade på att köpa den när den var på 20% för att den är ganska dyr. Aquarium. Ja, men jag vet inte vad fan det står på den. Sen så köpte jag en ögonkräm. Jag använder inte ögonkräm, men nu har jag börjat med det och det är helt fantastiskt. Jag fattar inte varför jag inte har gjort innan. Den här kommer från Ulle Henriksen. Det är Banana Bright Eye Cream. Och mina ögon känns inte lika torra mer. Det blir en fin bas till sminket senare. Och jag ser typ lite piggar ut och inte så jävla trött. Och den här passade jag även på att köpa då under 20% för att den här är dyr. Ulle Henriksen är ganska dyr. Jag köpte även Kix Daily Gradual Tan Face Drops. För att jag har hört väldigt mycket bra om tan drops. Man blandar ju ner den här i sin dagkräm eller nattkräm. Och jag använde den några gånger och jag är nöjd med hur det ser ut. Jag köpte även en foundation, det här är Estee Lauder's Double Wear Stain Place Makeup. Den här håller jag på att testa idag, det är den jag har på huden. Än så länge så ser den fett bra ut. Och jag är typ damm. Alltså jag har så mycket babyhår, ni ser ni. Det går inte att hålla på plats. Nej, men jag testar den idag, den ser skitbra ut än så länge. Vi får se hur bra den håller. Alla säger att det här är typ den bästa foundation någonsin. Så jag hoppas att den är det. För att den var svindyr. Det enda jag tyckte var jobbigt på Kix hemsida var att välja färg. Det var jättesvårt att hitta rätt färg. Jag köpte den här i 2W0. Warm Vanilla. Och den här är för ljus för mig. Och nu är jag ändå mitt allra ljusaste. För att min brun utan sol fäster inte. Så jag är jätteblek just nu. Och den är för ljus. Så jag kommer att få köpa en mörkare färg och blanda med. Om jag tycker den är bra. De 2 nästa grejerna har jag också köpt. Men det jag kommer att visa er är Look Fantastic boxar. Och jag har betalt för de här själv. Jag betalar för min prenumeration. Det här är inte sponsrat eller någonting. När jag skrev upp mig på prenumeration. Så hade de även ett erbjudande med att man skulle få Mars-boxen också. Och jag är sjukt glad att de hade erbjudandet för Max
Mars box är helt jävla fantastisk. Jag tänker att jag ska ha med boxarna i min månadshall. Bara för att jag tycker det är lite tråkigt att bara göra en look fantastic video där jag kollar på boxen. Och ja. Det får bli så helt enkelt. Detta är alltså Mars. Så här ser den ut när man öppnar den. Jag har ju redan tittat i den igår för jag kunde inte hålla mig när jag hade hämtat den. Så det första vi har är en produkt från Rituals. Jag älskar Rituals. Det är fett bra märke för duschkräm och kroppsvård och så här. Mycket goda dofter. Det är typ som en vuxen version av Body Shop. Men detta är i alla fall Ritual of Sakura. Och jag tycker om den här. Jag tycker hela den här, vad heter den? Hela den här kollektionen luktar väldigt gott. Jag har typ allting från den här kollektionen. Förutom handkräm, för att jag vet inte, handkräm är inte någonting jag köper till mig själv. För det känns, jag vet inte, vill man lägga pengar på det? Nej. Så det är jävligt nice att jag fick det i denna boxen. För då kan jag återflytta mina händer. Den luktar jättegott. Så i denna boxen är det typ 1, 2, 3, 4 produkter som är full size. Nästa grej vi har är en highlighter från Morphe. Och det tycker jag också är en fett nice grej att få. Jag har en grej från Morphe sedan innan. Det är Jeffree Star-paletten och den tycker jag om. Så jag tycker det är väldigt spännande att få lov att testa en highlighter. Den är ganska mörk. Vilket inte är något problem för mig, för den kommer att funka när jag brun utan sol. Alltså det här är en sån highlighter som jag tycker om, som verkligen smälter in i huden och inte har några stora glitterkorn och sånt. Vi har även ett EOS Lip Balm som är då i full size. Och ja, vi ser. Det här tycker jag också är en fett bra produkt att få. Jag behöver ett läppbalsam för att jag inte har något. Och liksom kul med en full size produkt. Sen så har vi även en annan full size produkt från The Ordinary. Och det här är hyaluronsyra. Jag använder The Ordinary's hyaluronsyra varje dag, morgon och kväll. Jag älskar den, jätteåterfuktande. Fett glad att jag fick den här i den här boxen, för då behöver jag inte köpa en ny. Och liksom redan värdet av de här grejerna som jag visat överstiger vad boxen kostar. Alltså väldigt mycket. Även en ansiktsmask, Anti-Pollution Charcoal and Mud Repair Mask från Madara Organic Skincare. En liten sample size. Men jag tror nu man kan få ut 2-3 användningar av denna. Så det ska bli väldigt kul att prova. Jag gillar såna renande masker. Sen så fick jag även en cleansing foam från Omproviosa. Budapest. Aldrig hört talas om, men jag älskar ju allting som har med hudvård att göra, så det ska bli jättekul att testa denna. Detta är ju heller inte en full size, men herregud, det är ju skitmånga användningar av bara en sån här liten. Men nu så kommer vi till septemberboxen. Denna boxen tyckte jag inte var lika kul, det var inte lika mycket roliga grejer. Så det första vi har, det är en badbomb. Vi har inget badkar och jag kommer inte ha någon användning av denna. Så jag tänker att jag ska lägga den i låda och fylla på med så här grejer som jag får eller köper som inte passar mig. Som jag själv inte har använt och så kanske ge bort till någon av er. Vi har en produkt från Sleek Eyebrow Stylists. Så det är en ögonbrynspenna. Vi har en liten sån här borste här på ena sidan. Och sen på andra sidan så har vi... man kan fylla i. Det här är en sån tjock. Jag har aldrig använt det, så jag kan inte uttala mig. Men jag ska prova denna nästa gång jag ska fylla i mina ögonbryn. Så får vi se vad jag tycker om det. Vi har ett läppglans från Pixi by Petra. I färgen Honey Sheen. Åh nej gud. Nej. Vadå? Den luktar mint. För att göra en lång historia kort så drack jag nästan en hel flaska med mint och chokladsmak en gång. Och efter det så är jag ärrad för livet och kan inte äta After Eight som var mitt favoritgodis för. Och jag kan knappt ens borsta tänderna för att det smakar mint. Nej, nej men det är sån lipplumping. Kom, jag får prova för det här. Det ska typ få stora läpparna. Nej, jo men kom.
Då kommer vi. Någon ska gå ut och slänga soporna nu. Men det syns inte. Gör inte det? Det Nej. Känns så fan. Ja. Det syns lite. Ja. Du kommer kanske ha lika stora läppar som mig. Nästa grej vi har är Oskia London Renaissance Cleansing Gel. Så en cleanser, och det står att man masserar in den här i massaging to dry skin until melted into an oil. Så det är ju lite spännande. Det ska bli spännande att prova den. Den ser jag fram emot. Sen har vi en produkt från Caudalier. Jag vet inte, jag kan inte franska. Paris. Och detta är en ögonkräm. Det här, kan detta vara en full size? Kanske. Eller? Även fast det inte är det, så är det ändå en ganska generös sample size. För man behöver inte jättemycket ögonkräm när man smörjer in sig. Ja, men det ska bli nice att prova nu när jag har börjat använda ögonkräm. Sen det sista i septemberboxen är en doftkräm från Molton Brown London. Orange and Bergamot Bath Shower Gel. Jag tycker inte denna luktar gott. Men den här duschkrämen i alla fall, jag tycker inte den luktar gott. Så jag kommer också lägga denna bland badbomben till någon annan. Jag har bestämt att jag ska, att det kommer bli en low buy för mig. Så jag får bara köpa 3 sminkprodukter, 3 hudvårdsprodukter, 3 klädesprodukter, 3 accessoarer. Vad jag tror det är. Så det är det jag får köpa på en hel månad. Men jag kommer återkomma nästa månad och visa mina 3 grejer från varje produkt. Plus en Look Fantastic box. Men det var allt för denna videon. Jag hoppas ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video som jag lägger upp. Hej då!